Välkomna hit allesammans. Det är faktiskt andra gången på ganska kort tid som vi inte kan ta in alla som kommer. Idag har vi alltså ett program som heter Gamla Eksjöprofiler. Och till den har vi bett Arne Axelsson och Nisse Karlsson att komma hit och berätta om det. Arne har sagt till mig att det var så bra, för det visade sig att de hade helt olika. De är lite olika generationer, så att det kan bli en bra bild. Kanske till och med sådana som jag kan känna igen någon av dem som ni berättar om. Varsågoda. Jag vill börja, och då börjar jag med överste Hamilton. Han var ju chef här på K4 fram till den lades ner. Det var så här att under tiden som han var här så blev han inlagd på Eksjö lasarett. Och där var ju överläkare Bernhjelm. Och så var det en sjuksköterska som hette syster Emmy. Emmy levde ju in på 80-talet här. Hon kom hit som väldigt ung sjuksköterska. Och det visade sig då när översten hade legat där på lasarettet, så var han inte nöjd med det där fruntimret, utan han klagade till Bernhjelm. Och då så säger Bernhjelm som så att så länge du är här så är det hon som har ansvaret för dig. Ja. Och sen gick det så med tiden att han blev utskriven, och då skickade han ett brev till syster Emmy. Där hade det stått, för jag har träffat syster Emmy själv. Hon var samtida med min mor uppe på Marieberg, så jag frågade henne om den här historien, för jag hade ju hört den där. Då i brevet skrev han att det var det första och sista fruntimret som skulle ta befälet över honom. Sen är jag, syster Emmy fanns ju, hon, jag kan tala om att hon var här 7 år innan hon hade en ledig söndag. Så att, sen var det en historia om Hamilton. Han var ute och kom ridande på ridvägen mot Ränneslätt. Och då ligger en liten kille och leker med frusna hästskitar. Och då stannar han och så säger han så här: vad leker du, min lille vän? Jag leker regemente. Då fick han ju förklara vad han hade för utav de här hästskitarna, vad det var för skulle föreställa. Och då blev det så här då att han tyckte att det fattades någon. Och det var en överste. Och då frågade han: har du ingen överste? Nej, en sån stor skit har inte hittat den. Ja. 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 Ja, jag ska bara inleda med, det är ju en annan tidsålder än vad ni säger egentligen. Jag skiljer lite grann. Och det är krokodilen. Jag vet inte om det är några som har talat om förut. Han var stans, kan man säga, han höll renhållning i stan. Han gick upp 5 på morgonen och gick sig iväg ut med sin kvast. Och jag vet inte om han hade betalt eller inte. Han jag har sett honom många gånger. Och han var lång och kultryggig, och så hade han alltid en svart rock på sig. Och den svarta rocken, den var grön där bak, troligen på våra gräs som växte där, jag vet inte det, men det verkar så. Han var i alla fall, åtog sig mycket arbete i kommunen. Och många saker som ingen annan ville göra. Han var duktig på alla sätt och vis och klarade de flesta situationer. Och ska jag börja säga, den bästa som han började med i kommunen, det var att hade ju klaker i stan som var trärännor, stora trärännor som var nedgrävda, och så gick det trärännor mot det där. Och det måste ju göras rent. Och det fanns ingen som ville åta sig det där, därför att han skulle sitta på en kälke i den stora trumman.
Och för den kälken skulle han fösa allt. Och så skulle du ner i ån, så som hon och jag. Ja, i alla fall... då i alla fall så fick han ju så småningom spika ihop en sån där kälke och hade hjälp med det. Och sen bar det sig iväg då, och då hade det spänt två hästar framför förstås, och därför det fanns en lina i där som vi kunde dra. Och så ger det sig iväg då, och det tog ju rätt lång tid. Hästarna hade ju mycket att göra, och mer fick han ju framför sig. Och alla undrade hur det skulle gå. Det var många och tittade på det där tydligen. Men rätt som är så smalda till ner vid ån, och då kommer han. Och då hade han ju all det här bråten framför sig då. Och det kunde knappt skilja på honom som fanns i alla fall. Och sen fick han ett uppdrag till. Och det var på lasarettet. Lasarettet hade betongtunnor som stod. Ett par stycken eller vad det nu var, med lock på, och det var djupa, och där la de allt avfall, och de som stack ner näsan där, det gick aldrig tillbaka, för det luktar ju förfärligt. Känner ni hur det luktar förresten? Ja. I alla fall, det var hans nästa uppdrag då, och han hoppade ju ner i det där, han försvann ju där. Det var ju det går ju inte att beskriva förresten. Han hade tillverkat sig en specialgrepp utav gamla trägrenar och grejer, så han kunde ösa det där och slänga upp det till någon som tog emot det där. Och han gav sig inte, för han hade tagit det sista taget, och då var de här betonggrejerna helt rena invändigt. Men hur de hans ut även då, det vet man ju inte, men luktar illa det gjorde. Jaha. Jag ska bara tala om en historia som gällde när min son Pelle var liten. Så frågade jag honom en sak som jag har glömt av vad det var. Och han stod och tittade på mig så här. Och så säger han helt plötsligt: nej pappa, jag kommer inte ihåg det. Men det sitter i tänket, sa han. Och det är just det som ni har använt nu. Det hörs här, eller? Ja, nu skruva upp. Ja. Jo, då ska vi ta lite annat. Då blir det, kommer vi in till den här, en adjunkt, Robert Grane. Det är många som sitter i den här församlingen som vet vem han var. Och han var ju en stor skolledare i Eksjö under många, många år. Han kom ju till Eksjö redan 1919. Och på sitt läroverk där hade han Robert Grane som hade adjunkt i tyska och engelska bland annat. Och Robert Grane var ju en stor idrottsvän och populär här ute på stan. Alla idrottskillar snackade med honom och han var kompis med alla på stan. Så han följde ju med de här gänget, alltså fotbollsspelarna. De åkte till Aneby till exempel, var det vid ett tillfälle. Och då så stod han där vid räcket och hängde, och så samlade sig lite folk runt honom. Och då så säger de så här: vi vet allt vem ni är. Det tror jag inte, säger jag. Jo då, ni är rektor Nilsson Eksjö. Nej, det är så att de är fan inte. För rektor Nilsson Eksjö har aldrig sett en fotbollsmatch. Sen var han ute på Ränneborg. Han var trogen. Han var cyklade ut till Ränneborg och han var i handbollen här uppe på I12. Och han satt på läktaren där. Och då var det en match mellan IFK och BK. Och då blev det väl lite hetsigt på plan. Och då är det en i publiken där på läktaren och skriker: sparkan på benen den jävlen. Då vände sig Grana upp och säger så här: det var fult sagt det där. Den där pojken har man i stan också. Jo, sen Johan Nilsson. Han var ju socialdemokrat och han var ordförande i stadsfullmäktige i många år. Jag tror han blev redan 1935. Så sitter det ett gäng byggarbetare ute på en byggarbetsplats här i stan. Någon gång kanske på 40-talet, och diskuterade lite politik och
Då är det någon som säger så här att den här Johan Nilsson, han ska inte vara socialdemokrat, han ska ju vara högerman en sån. Ja, då säger en, den här som heter Oskar Klara, en målare där. Ni ska vara tacksamma att ni har en i partiet, för den är enda som kan läsa och skriva av er. Du är det. Ja. Ja, då kommer vi till något helt annat. I Blåsut är väl inte så många som vet var det ligger någonstans. Ja. Smed Blomsson, han tyckte inte om namnet Blåsut. Det, alltså, det ligger på Hultvägen där järnvägens reparationsverkstad ligger. Det gick ju gamla vägen där och krökte. Och så kommer en man där och frågar: jag skulle söka Smed Blomström i Blåsut. Och där gillar jag inte Blomström, och han var ju väldigt tystlåten av sig, men snabbt var han i repliken här. Då sa han: blås ut och blås ut in och blås åt helvete Smed Blomström, och han bor i Kalberg. Då fick han reda på det. Jaha, det var om Smed Blomström. Ska jag ta en till då? Ja. Tilda Buse. Hennes man heter Oskar Buse. Det var liksom inte ett buse i ordets bemärkelse, men många som var lite udda blev kallade busa. Och Tilda bodde uppe i Fargärdet. Men hon flyttade därifrån sen till Norra Storgatan. En tvärgata som går ifrån Frälsningsarmén och upp, och då var en dörr där till höger. Ta vi den då. Jag får binda fast. Ja, i alla fall, där bodde Tilda Buse. Och hon stod där med armarna korsade alltid. Och skrek till alla som gick förbi. Och tänkte oförskämd, och ja, det var helt otroligt. Och vi små grabbar, vi tog oss inte gå den vägen. Vi var tvungen att gå omväg då för att slippa på henne. Och varenda dag så stod hon där. Och till slut så blev hon precis polisanmäld. Och då kom det två starka poliser som skulle ta henne. Men det gick inte så. För att, kom inte innanför dörren, för det är där jag bor. Och så blev det aldrig någon mer. Hon fick inte hålla på i alla fall. Ja, det var henne. Alltså. Jag vill ta med en frisör också. En känd man, herr Eko. Vi har haft sån också. Han heter, eller hette, Anton Nilsson, och hade sin salong borta där på Södra Storgatan, Vannerholms och butiken där hade han sin salong. Han var en föregångsman i vårat yrke. Han var med 1906 och bildade Smålandsavdelningen för frisörer. Det var oordning i lederna innan, och sen året efter så var han med och bildade Svenska Frisörföreningen, som fungerar fortfarande. Och han var ordförande i Smålandsavdelningen i 20 år, vice ordförande i Svenska Frisörföreningen i 19 år. Han tillhörde i kommandskör, han var styrelseledamot utställningen som var 1912. Han avled 1926. Men så vid ett tillfälle då gick han väl lite för långt. Då hade han fått in borgmästaren Ludvig Aurén, som ja, han försvann eller dog 1936 då, men han var borgmästare här från 1897. Och han tyckte väl att han borde gifta sig, den här borgmästaren, för han var ju ogift. Så han sa sonika till den där att jag tycker att borgmästaren ska gifta sig. Då vänder han sig om och tittar på Anton och säger: klipp karl. Ja, I samma lokal blev det sedermera en herrekupering, och det var Robert Wannerholm som hamnade där. Han var en mycket känd man i stan. Levde långt in på 60-talet sedan.
Han hade, det var en kund då som hade kommit in i affären och han hade bestämt sig för att han skulle pruta ner den här kostymen. Så vannaren skulle inte ha ett öre kvar. Och när affären var klar och han hade fått sin kläkartång under armen och är på väg ut, då säger han: idag du Vannerholm har jag lurat dig i alla fall. Då säger Vannerholm så här: ta ett paraply istället där, jag tjänar på affären ändå. Jaha. Ja du, kör du. Ja. Då går vi ner på Norra stan då. Smedgården vet väl de flesta. Och det var en smed där som hette Nisse. Smednisse kallas han för. Och det var gott utrymme där. Bönderna var ju där på lördagarna. Och där fanns ju lite som drog. För han hade köpt hem en back öl då och då. Så de kunde sitta i smedjan. Men så hade polisen fått reda på det där. För man fick inte leverera öl till något rum som inte hade elstad. Och han hade blivit förberedd lite på det här, Nisse tydligen, så att han hade inte öppnat dörrarna. Men så kom det två poliser då och ska haffa han eller vad det nu ska göra. Och då så öppnade han dörren och de hade sagt sitt ärende: jag ska tala om för er poliser, det här, det är den största eldstaden i stan. Och så höll han ut en öven så här: kan det vara större? Nej, det vände och gick, så det blev aldrig något mer. Han fick fortsätta med sitt öl. Jaha. Ska jag ta en till? Ja, på Rynesons gård i Hör, där bodde i ett gammalt fallfärdigt torp som han kallades för Oskar på havet. Jag har inte lyckats varför han heter havet, trots att jag var där och jagade i många år och han var med där också. Men i alla fall så hade vi en statsfiskal här som hette någonting Milion. Ja. Och han hade tänkt sig att han undrade vad Oskar höll på att sälja med på torget när han var här i Eksjö. Då. Och han hade alltid någonting i ett paket med tidningar då. Och Molian, han gick till henne och frågade om inte han kunde få köpa ett sånt där paket en gång. Jo då, det fick han ju. Oskar, han var blygsam, men han var en spjuva. I alla fall nästa så kom ju Oskar och har med ett paket. Och Molian, han var ju jätteglad där. Han hade stått och lurat och så gick han fram till henne. Och så skulle han ha paket och fick betala 2 kronor. Och så gick han upp till sin hus Oskar, där de bodde i närheten där. Och du visste av det där paketet, du trodde ju att det var en kärdetöpp. Och då ligger det 2 kråkor där i. Och sen sa aldrig Molio något mer om honom. Och han, den här landsfiskalen, han kallades för Fikus av någon anledning. Ja. Jag har dessutom en bild på Tore med sparken. Tore har ju aldrig kunnat gå på sina egna ben, utan han har fått släpa sig fram på sitt sätt. Som liten bodde han uppe vid underhållsbostäderna i 12. Och sen flyttade familjen till Bykvarn. Och så när han var 7 år, då fick han komma till Eugenia hemmet i Stockholm. Och var där ett år, och då gick han i skola där alltså. Men sen när han kom hem då efter ett år där, så fanns det ingen plats för honom i någon skola. Utan han fick sitta där hemma hos familjen, och pappan var ju pensionerad underofficer. Och han hjälpte väl till med diverse saker, bland annat såga ved. Det fick han ju hjälpa till med. Sen fick han ju med tiden en vanlig spark, alltså då kunde han ta sig ut på stan på vintertid. Och sen gjordes den där om så att det blev en spark, en vanlig spark med hjul. Och här är en historia som man gärna själv brukade berätta. Det var nämligen så, det var högsommar och Tore var på stan.
Och det hade kommit in gäster till hotellet. Två herrar hade tagit in. Och de satt väl där och pokulerade. Och fram på kvällen så hade de väl tagit några glas. Och så kommer Tore och går med sparken förbi där ute. Då gick de ifrån sitt bord. Då gick de ut. Sen blev det så den han har där. Den är gjord uppe på Eksjöverken. Utöver på killar där. Det är faktiskt Sveriges första rollator. Där har Göteborgsposten hade en artikel om det för ett antal år sedan. Att det är faktiskt så. Han hade ett ganska jobbigt naturligtvis. Eftersom han hade svårt att förflytta sig. Men han var ju, efter de hade bott nere i en villa nere i Bykvarn, flyttade de in på Norra Storgatan. Då hade pappan gått bort. Och de fick naturligtvis en väldigt handikappsvänlig lägenhet på tredje våningen. Där bodde de till 56. Då flyttade han ju till Almgården. Han på sommartid då, så fanns han ju alltid i Folkets park. Men han tog ju sig dit på egen hand. Och hem också. Någon gång kanske det var så att de hade en taxi så han kunde få åka med och kunde ta hans sparken med sig. Men annars kämpade han dit ut och hem också för det mesta. Och på stan var han ju alltid ända fram till han flyttade på Almgården då 56. Sen var han inte lika flitig på stan. Men förr i tiden så gick han ut för klockan 11 och så gick han hem. Han var nästan sista man på stan alltid. Det är anställd stan. Han var beundransvärd mot sig. Så här, ja, han rökte ju också. Han rökte ganska rejält. Man tänker, hur orkar han? Det finns ingen tror jag som har tränat så hårt i Eksjö som han har gjort. Under så många år som han var handikappad och ändå klarade sig så bra. Han fick uppleva sin 90-årsdag. Och första resan som jag gjorde faktiskt med Tore, det var 1951. Då var vi tre grabbar här i stan. En utav dem har fått låna sin fars bil och vi åkte till Gränna. Han gjorde inte så många långresor. Men jag vet att han var över till Danmark vid ett tillfälle. Sen åkte han givetvis och hälsade på sina syskon. För det hade han ju 6 stycken så länge han orkade det. Men han avled ju då en vecka efter sin 90-årsdag. Och det var precis som att det tog slut och han hade sett fram emot sin 90-årsdag. Men sen orkade han inte mer än en vecka efter. Men för Eksjöborna var det han väldigt känd alltså. Alla var hyggliga. Många gav honom vissa saker som pengar eller cigaretter och lite sånt här. Ja, tack. Ja, då var det så att de skulle ju lägga ner Eksjö bio. Alltså, det hade stått i tidningen och det var ju mycket folk. Jag och en kompis var där tidigt så vi satt längst ner. Och där hade, vad heter han? Med sparken, vad heter han? Tore. Ja. Ja, just det, Tore. Han hade fri plats där. Och det var en film med cowboy och indianer. Och så helt plötsligt då så kommer det ett gäng med cowboy ridande där borta, långt bort såg man, och närmade sig. Och här var ju indianer som skulle försvara det här. Och han hade ju svårt, han kunde ju inte, man kunde inte förstå vad han sa, men just i det här ögonblicket, då förstod vi vad han sa. Och då reser han sig upp och så säger, nu kommer det. Och jag ser det här igen. Och publiken de ställde sig upp då så att han stannade, apparaterna upp som visade medan de satt sig ner igen och så applåder de. Då har vi en bild på
Birger Karlsson, Birger kyrkan. Han var född 1920. Och han hade också ett litet handikapp, för han stammade ju ganska kraftigt. Men han var ju en sån här profil på stan. Man såg honom under många, många, många år. Och jag hade ju min verksamhet nere vid Åbron. Jag såg ju dagligen han. Under en viss tid då, där det är under kriget det här, och vi säger 40-talet, då gick han med en som hette Andersson, det kallade han för Rävbergen. Han hade en vekhopp. Och den drog de ju för hand alltså. Så han vandrade mellan de olika gårdarna och kapade ved. Så det var en sysselsättning som han hade. Sen gjorde han ju många ärende åt köpmän i stan. Och han var en väldigt trogen kyrkobesökare. Han var väl i kyrkan i princip varje söndag. Han gjorde sin värnplikt, ja. Jag kommer ihåg honom när han gjorde sin värnplikt. För jag hade en kompis som var kusin med honom. Så vi var ju där på fornminnesgården emellanåt. Och då var det väl vid den här läkarundersökningen påstås det att det ska ha hänt att den här doktorn som han var inne när han mönstrade då, han hade fått för sig att han, det här med stamningen, han sa, stammar ni jämt? Nej, bara när jag talar, sa han. Han och hans mamma skötte ju faktiskt fornminnesgården under så många år. Han guidade ju folk där. Han var duktig på det där alltså. Jätteduktig var han. Och hans mamma. Han var ju, han hade givetvis en far, men han var väl, fanns någonstans. Han var dräng ute på en gård utanför Eksjö. Det vet jag att hans pappa hörde hemma. Men annars så levde han tillsammans med sin mamma under hela sitt liv. Jaha, så. Ja, då kommer vi, ska väl gå in på kvinnor då. Det är inte så många som visade upp sig i stan, men det fanns en och annan. Bland annat, du har en bild på hennes man där, va? Tryckare. Oskar Tryckare heter han. Ja, det kanske syns på honom att han var undantryckt. Det var han. Han fick aldrig någon chans till något, men han var ute och sågade vid. Och om då var jag enda dag nästan för att ha något arbete och kunna känna lite kulare då. Och, men Hilma, hon var ju vass. Hon bodde så småningom i Fargärdet. Och när hon skulle gå därifrån, hon städade ju på Eksjötidningens tryckeri, så stannade hon alltid vid tingshuset. Det var ett trästaket där. Och så höll hon så där och så ställde hon sig och så gjorde hon det hon behövde då. Och sen fortsatte. Och det var, bankdirektör Berzelius, han bodde ju där mitt emot. Han tyckte det var lite obehagligt. Så han hade ju skaffat sig en kamera, det var ju sällsynt på den tiden. Och så stod han vid, det var en häck, en mycket låg häck där. Och hon fick se honom och skrek till honom någonting vad han hade där att göra. Och han sa att det var ju ingenting speciellt då. Utan han stod ju bara där så att säga. Och så stack hon ju iväg då. Och sen efter någon tid så träffade jag Berzelius. Och då sa jag, hur gick det med den där bilden? Du, det var, eller han sa inte du. Axelsson, det var en väldigt bra bild. Men jag törs inte visa den. Då hade hon väntat mot honom och var fjol. Det finns ju en ganska omtalad man som hette John Karlsson, men han det hette han ju aldrig, utan han fick ju heta Skinkompass. Han fanns ju på stan här, 50-talet. Jag tror han levde in på 60-talet också. Han var ju egentligen en
Han var en riktig yrkesman. Han var grundläggare till sitt yrke, så att han, det var ju inget fyllo på det sättet. Men han festade väl till emellanåt i alla fall. Och vid ett tillfälle så var det en ny polis i stan. Och han hade råkat ta med honom ner till polisstationen. Och då hade vi ju en stadsfiskal som hette Månsson. Och han kom väl in och får se att där sitter skinkompassen. Och då, men då säger skinkompass till stadsfiskalen det. Har de tagit dig med nu, Måns? Sen vid ett tillfälle så kom han väl lite och luddade lite på stan här. Och då, vi hade ju då poliserna Bjelm och Edström. Och det är ju lätt att få ett smeknamn, det hade Edström fått sig. Kallade han för Anka, för han vaggade väl lite när han gick. Stans snällaste polis i övrigt, den här Edström. Men då så säger det till skinkompass att, var ska du ta vägen, pass? Jag ska gå till Bjelmen och skjuta anker, säger han. Sen, ja, de bodde nere på Snickargatan, Västlånggatan, där smeden är idag. Där var ju två smedjor bland annat. Och på andra våningen där bodde Hem och Gott. Det är också en känd figur i Eksjö. En fot hem och en bort, alltså, för han hade ju ett handikapp. Men en utomordentligt vänlig man. Jag har klippt honom många gånger och sådär, så han var en vänlig och trevlig man. Men de här bodde där nere i alla fall. Och så hade väl en utav dem varit nere på fisktorget och köpt en ål. Och den där skulle de väl anrätta sen. Men hur det var så gick den där ålen ifrån dem där uppe i den där lägenheten. Och de fick leta. Och då så säger han skinkompass när han fick se ålen. Då såg han ut som en fönstervadd. Du Nisse, Hem och Bort, var det så att han hade opererat han fel så ena foten gick framåt, andra foten gick bort? Ja, han var klumpfot alltså, vi säger. Okay. Ja. Men som sagt, att det var, han skötte sitt jobb, han jobbade och så här, han var hos en åkare här i stan, så det var ju övrigt var det inget, men det här med Hem och Bort, det har ju alltid hängt med alltså. Alla som finns här i Eksjö som har... Ja, den andra för skinkompass. Ja, det är lite franskt ut. Vi kan be... Jag tror Christer har en bra förklaring på det där. Att det är lite franska i den där bland annat. Ja, det är mycket märkligt. Det fanns en medeltida dans som heter Gaillard. Och i den ingår svåra hopp som man ska... en halv varv, jämfotas med. Då införde man övningsdanser, eller skicklighetsdanser som det kallas. Då la man två pinnar i kors och en rad med sådana här kors. Och så ska man hoppa över de här korsen fram och tillbaka. Och det hette femstegsdans, men på franska heter det cinq-pas. Och det på skånska, det är skinkompass. Ska du ta igen? Ja, jag ser att jag har hoppat över en rad här. Och det här gäller herresövdiskan Cederskjöld. Hon var kund ofta utav den här som jag pratade om innan, Oskar på havet. Och hon köpte kyckling och höns och sådär vidare. Och en gång så hade hon beställt två stycken gräsänder. Och inom parentes kan jag ju säga att Oskar han jagade under alla tider på året utan någonting annat. Och då i alla fall så när hon kom hem med dem där, hade hämtat att hon kom hem med dem där, det kostade 2 kronor. Så tyckte de det luktade, det var inte bra. Så lade de där på så gick hon till Oskar på torget och sa att de där änderna jag har köpt, det var inte bra. Det var dåliga, så vi kunde ju inte äta dem. Och jag ska be att få tillbaka mina pengar. Hon har betalat 2 kronor. Och Oskar tog upp 1 krona och gav henne. Och säger, men jag har ju betalt 2 kronor. Ja, men 1 krona ska ha för skottet. Jaha, nu kan du ta den. Ja,
Vi hade en känd person som vi kallar för Stor Axel. Han hette Axel Svensson och bodde i Magnussonagården, som vi sa. Ner på Nygatan, mellan Färjagatan och Nygatan. Han var en profil som syntes på torget jämt. Och de sista åren som han levde, då hade han en ponnyhäst och en liten vagn efter som han åkte med. Men det var en rätt så bullrig person det här. Och vid ett tillfälle så hade han kommit in på Bernhard Karlssons frisersalong på Södra Storgatan. Och där inne sitter en som också var en känd person på torget. Han kallades för Stor Axel, eller Stor Johan. Och han var en slaktare från Björkeby. En väldigt kraftig karl var detta. Och de kände ju varandra, de här två herrarna, så då går ju Axel fram och frågar hur det är med dig, Johan. Och jag säger Axel att det är så dåligt. Åh fan, det var strax för jul det här. Det är nog ingen fara, sa han. Du lever nog över jul. Ja, men så du Axel, så var det en sak till. Det är nämligen så, förstår du, att jag har fått så ont i mitt vänstra ben. Då säger Axel, har du gått mer med det än det? Sen, ja, han bodde tillsammans med en som hade som hushållska som hette fröken Tillbäck. Och Axel var ju innehavare av en av karlvagnarna som stod på torget. Vad blir det? Lördag? Onsdag, lördag, söndag var det ju alltid där. Och den här då, hans hushållska skötte den här försäljningen där. Det var väl egentligen det huvudsakliga som han hade. Och sommartid då hade han glasstillverkning också. Då fick hon stå där uppe och sälja glass också. Men så i tillfälle här så, där var ju prästgårdsladugården brann. Och då var det mycket folk som var nyfikna och var där. Och Axel, Stor Axel, var naturligtvis där. Och så hade vi prosten Sven som var prost här då. Och då så blir de stående och skulle prata och prata med varandra där. Och då säger Svensson, det var en sak som man skulle vilja prata med Svensson om. Jaha, säger väl Axel. Vad skulle det vara? Jo, det är ju nämligen så att Axel sammanbor ju med fröken Tenbäck. Ja, det var ju riktigt det gjorde han ju. Det skulle vara så roligt om man kunde få viga er, sa han. Och då vände han sig mot prästgården och säger, det var det jävligaste jag hört. Så mycket jävelskap som du har ställt till där inne. Jaha. Då ska vi ta Ström i Lahagen. Han var lika lång som han var bred. Och han var i Lahagen, där ligger sydöst ut här, ut vid, vad ska man säga, närmast. Ja, sånt där. Ja, förlåt? Villagatan och Blåsiffekullarna. Ja, just det. Jag kommer till det, ja. Ja, det är sämre, men det är många som inte vet vad Blåsiffekullarna är, för det är väl borta nästan nu. Ja, ja. I alla fall, där bodde han. Och han gick med krycka, sakta och så här. Och gick ner. Han var med på varenda aktion som var i stan. Och köpte grejer. Och han bara sa hem, det vet jag inte. Men alltid så var han där. Och ta sig tillbaka. Det var ju inte så roligt. Ibland var det de som fick skjutsa hem om det var inte. Han var ju nykter, så det var inte det. Men så en dag så hade hans fru sagt att hon tyckte att han skulle göra något hemma. Det är ungefär som jag kan. Men i alla fall, skämt åsido. Men i alla fall, då skulle han måla huset. Han gjorde så många andra målare som inte var målare. Han började nerifrån och så skulle han göra måla uppåt. Och jag glömde det här faktiskt ordet. Det var han hade svarat. Då kom en gubbe och sa där, du målar ju fel. Du måste ju börja uppifrån. Och han menade på att han ville inte ha någon steg och klättra på något uppifrån. För då var det bättre att sluta. Därefter står ett ord där
Kom du ihåg det? Nej, det går inte att lösa. Men vad det nu var innehöll, det vet jag tusan. Men det blev aldrig färdigmålat huset i alla fall. Ja, det kan vara. Ja. Ja. Ska vi ta lite namn på folk här. Det var ju många som man bara visste det var ett smeknamn. Vad de hade. Deras rätta namn kände man sällan till. Vi hade en som vi kallade för Albert i boklåda. Det vet väl de kallade det. Du vet vem han var. Han jobbade i Beijers bokhandel. Han bytte själv namn när han registrerade aldrig. Han kallade sig E. Albert. Det låter lite bättre. Han var idrottsman. Sen hade vi en som vi kallade för högtalaren. Han sålde lite frukt och lite ner vid Åbron. Stod han på sommarna och hade lite affär. Och frun, hon hette Hulda. Och då blev det alltid att hon fick heta Hulda högtalare. Sen hade vi då Gustav Mjölis Lindström. Det vet du, det är ju en av bröderna Lindström. Han kallades för Mjölis. Han var ju, ja, han jobbade i sin fars. Det blev ju tapisserad verkstad med tiden. Men det hade ju varit sadelmakeri tidigare. Sen hade vi en som hette Sven Tjaten Karlsson. Det var Tjaten, alltså det visste alla Sven Karlsson. Det var ingen som visste vem han var egentligen. Sen hade vi en som vi kallade för, som hette Karl-Erik Johansson. Men han var elektriker, så han fick heta Kalle Kulo. Det var när kuloledningarna kom. Jaha, då ska ni se. Jaha. Då ska vi se, då ska vi ta Kalle Sjöberg. Jaha, ni var... Jaha. Jag kan bara ta hem och bort. Han heter Gösta Ljungqvist. Ja. Ljungqvist heter han. Ljungqvist heter han. Ja, Ljungqvist heter han. Det här är alldeles rätt. Jaha, Kalle Sjöberg, han var alla tiders vandrare. Han vandrade runt i byarna överallt. Och där jag kommer ihåg Kalle Sjöberg, han gick mitt i Storgatan, Södra Storgatan. Och så spottade han och gick med korta steg. Tittade sig inte förut, han var helt rakt fram. Men det visade sig det att han när han var ute så började han och går så mycket till olika ställen så de börjar känna igen honom. Så kom han till Norrköping och då undrade polisen vad det var för en stolpe som han gick där. Så det ringde till polisen i Eko och bara att de skulle hämta honom. Och då så fick de han det försvar då. Han hittar vad som helst. Jaha. Ska vi ta Hilma Tryckare då? Vi tar en dam igen då. Hilma Tryckare, hon hade en bror som hette Oskar Tryckare tror jag. Eller något sånt. Men det var till saken. Hon jobbade ju på, och hon bodde på Fargärdet. Och så städade hon på Yxjötidningen, eller vad nytt som kom ut någon gång 1887 eller vad det var. Och så... Det här kände vi, eller inte jag var inte med, men alla pojkar. Hon tålde inte när folk visslade. Så till slut, så innan hon hade hunnit upp till Eksjötidningen så var det en hel rad med små pojkar och visslade. Och hon höll ju på att tappa besinningen där. Men hon fick tag i en luring. Men han hann att snita så hon skakade på huvudet, sägs det. Så där var, hon kunde aldrig göra någonting åt den saken. Jaha, det var nog det om henne, ja. Då har vi en mycket känd person också som var brandchef här under många, många år. Kaptenen och brandchefen Harstrup. Han bodde borta på Solbergavägen. Och man har aldrig sett honom utan han hade alltid stövlar på sig. Snygga blanka stövlar. Men så var det en egenhet med honom också. Han hade faktiskt en liten hönsfarm också. Så han sålde ägg till Hultings, eller Gustav Nilsson som det heter då. Och sen då levererade han ägg till äggcentralen. Det hade han som lite extra knäck. Sen
var nere vid Rolandsdamm där jag bodde då som grabb, så hade de lite övningar vid den där bron. Brukade ha då. Det var både vinter och sommar. Och så var det en vinter det här, och vi hade skottat en bana och vi tyckte vi hade så dålig is där. Så då var jag farbror Harstrup, som han sa, att om han kunde spola åt oss. Och då sa han, det skulle jag gärna gjort, Nisse. Men det är nämligen så, vi har ingenstans att taka slangarna på. Och det har visat sig det att det fanns ett slangtorn, det kommer ni nog ihåg de flesta, nere vid Nybrotorget. Och det har visat sig det att där hade de en vanlig vedkamin och elda i för att taka de slangarna, så det var inte så lätt. Det fanns en fast anställd, tror jag, på brandkåren på den tiden. Och det var en brandvaktmästaren Englund. Han fick en tjänstecykel bland annat. Och den nyttjade han då för, bland annat så hämtade de bensin i 5-litersdunkar borta på Esso som låg i Vattentorget på den tiden. Och det där så Harstrup att han transporterade de där dunkarna på cykeln. Och Harstrup tyckte att han var vårdslös med det där. Så att det blev märke på cykeln. Så då, det var en bestämd man, den här Englund. Så Solvika hissade upp cykeln inne på brandstationen, den gamla brandstationen då. Som låg bakom stadshotellet. Där fick cykeln hänga sedan. Så den kom aldrig till användning mer. Du har lite om Harstrup också. Ja, Harstrup, han var ju speciell, och det gick ju rykte i stan att han hade väldigt smala ben och smala stövlar. Att han aldrig tar av sig stövlarna, för han skulle hinna med i andra toel någonstans. Och det är en sanning med modifikation, vad jag kan förstå. Vidare så var han ju jägare, och han hade jakt på Lönnhults. Det var inte Kronofakt då, utan det var ett hjältevadsbolaget som ägde den här. Han ihop med bryggmästare Hjalmar Jonsson hade den här jakten. Och så ringde han till mig, Harstrup. Jag var inbjuden på den här jakten. Och jag skulle åka med honom då. Så jag åkte hem till honom och ställde min bil där. Och så klev in i bilen. Då hade han en röd trasa där i bilen som jag började fundera på att ha den till. Och när vi hade åkt en bit så tog han den där och la den på ratten. Och jag kunde ju inte låta bli den frågan. Vad är den här duken till, kapten? Jo, förstår han det. Det händer att jag glömmer att släppa handbromsen. Och ligger den där röda där, då får jag ju en signal att jag måste släppa den. Jaha, då tar jag vidare. Ja, vi hade ju en person under många, många år i Eksjö som har betytt väldigt mycket, men tycker jag har fått väldigt lite uppskattning för det han gjorde under sin levnad. Det är ju Simon Lindholm. Han var ju en profil i Eksjö under många år, och jag hade honom som kund på min salong, så jag har ju pratat med honom vid åtskilliga tillfällen. Han var byggmästare. Han byggde huset som ligger närmast Willys nu. Det är ett stort hyreshus. Han var järnhandlare. Han köpte nya Eskilstuna-borden. Och drev den under en tid. Sen var han ju konsthandlare. Han var orädd för att göra affärer alltså. Men det var en mycket, mycket vänlig och trevlig man att ha att göra med. Han byggde lagårdar. Traneryd har vi som exempel där. För det var på den tiden man var tvungen att uppföra. Om lagården var dålig så skulle man uppföra en ny lagård. Annars fick man inte köpa gården. Och jag kan väl säga att när Lindholm hade som mest gårdar så hade han 36 stycken. Det var ju 30-talet, det var dåliga tider. Sen kan man säga att vi hade ju ett ridhus som låg upp vid Lundagård. Det var ju hans mark, det uppfördes där, det var han ju huvudman för också.
Hemvärnsgården, det var ju också Simon som skötte om. Sen hade han ju företag. Och det har ju drivits vidare sen utav hans son och sonson. Som Anders som är chef idag. Det hette ju på den tiden Eksjö omsåg det där. Sen hade han ett sågverk uppe i Östergötland. Han hade en konfektionsfabrik i Älmö som hette Simon Konfektion. Som hans son Gösta tog över sedan. Han hade minkfarm. Den tog Bernhard över. Och så det här med Eskilstuna borden. Därför har vi väl en liten bild på. Förlåt? Där drev han ju gärna affär för räven Gunnar Gustafsson kallad. Han hade ju haft den under många år. Men så var det väl dags. Så, och Simon byggde ju mycket så det behövdes väl. Men han drev den inte så kanske ett par år eller på tre år. Då. Så där, i den affären, Stig Lindhede är väl många som kommer ihåg. Han hade hemslöjden. Alla vet att det var en väldigt artig man. Han bugade och var väldigt... Och för övrigt hade en väldigt fin hemslöjdsaffär. Men han var anställd av Simon då. Och då var det några stycken där på jobbet. Men Lindhede var inte med och uppvaktade Lindholm om att de ville ha lite högre lön. Då så säger när Simon träffar Stig Lindhede så säger han varför var du inte med och ville ha mer betalt? Tack direktören, jag har det så bra som jag har, säger Stig. Ja, det är lika bra att du får lite med Lindhede. Ja, direktören, men kom ihåg det att jag aldrig begärt det. Sen kan man ta lite om Lindholms torg. Det har ju aldrig varit något torg. Jag har pratat med Lennart om detta. Men det blev ju en ganska stor förändring där på det. Alltså den platsen där, den öppna platsen. Som jag tycker var mycket trevligare tidigare innan det här bygget kom till. Simon hade gjort en vattenfontän. Jag bodde i huset där intill också under några år. Och det var rosenrabatt där. Han hade en särskild, en som heter Andersson som skötte det där. Det var så snyggt och fint det där. Och sen försvann det alltsammans det där. Och det här tillförde inte norra stan någon positivt det där bygget. För det första är det väl mycket ovanligt. Och jag tror inte det har förekommit någon annan plats. Att man lägger en bilfirma mitt inne i stan. Där man kräver mycket parkeringsplatser. Och det fanns inga där. Det var väldigt litet område för att jag under den perioden var ju ansvarig för hantverksföreningen. Så vi fick en väldigt massa bekymmer med en massa bilar som inte hörde hemma hos oss. Så det ställde till mycket oreda. Och jag vet inte hur det kom sig att man kunde köra in bilar i första våningen där. Med bensin i och det var 5 lägenheter i huset. Jag vet inte om det... Och överens med brandmyndigheterna det där. Men det var konstigt var det. Jag tror inte Simon Lindholm hade uppskattat det där i alla fall. Så jag tycker att vi borde, vi Eksjöbor alltså. Som har lite bakgrund och andra som har kommit in senare i bilden. Att vi borde göra något för att få ett minne kvar efter honom. Det borde väl inte vara omöjligt. För det var väl så en gång påstås det att Albert Engström färdades på tåget från Nässjö mot Eksjö. Och då säger han så här. Jag hör hur Eksjöborna snarkar. Och att vi inte protesterade lite grann över det där bygget alltså som kom till stånd där. Det är rätt märkligt. Ja. Du, Nisse, ta en års krönorna på Simon Lindholm när han skulle köra ut och besöka några av sina gårdar. Vem som ja. Jo, jag kan berätta. Det var nämligen så här att han köpte ju gårdar ibland, köpte han dem på telefon. Och då berättas det så här. Arne har nog en version också på det andra som jag frågade honom om.
Lindholm, var det så här att när Lindholm var ute och åkte bil och stannade och frågade vem som ägde den där gården, för det gick en bonde där. Och då sa vem äger gården, så det är en direktör, Simon Lindholm i Eksjö. Men det var fel det där. För Simon sa till mig att det var nämligen så att jag hade köpt gården på telefon. Och jag skulle åka, men jag visste inte riktigt var den var någonstans. Så då frågade jag en bonde om vägen. Men då har det väl förbättrat det lite. Men... Jaha. Jo, det... Nej, men det här tycker jag att där borde vi tänka på, vi som bor i Eksjö nu, att på något sätt att hans minne på något sätt ska hedras. För det var väl den personen som betydde mest under förra århundradet i Eksjö. Jag kan berätta en sak också, för han hade ju väldigt mycket att göra. Och han var ju verksam ända fram till han fick den här stroken och han hamnade i rullstol. Men han gjorde ju affärer hemifrån sen också. Men jag vet att Karin, hans fru, berättade för mig. För hon ringde ner till salongen ibland efter 6. Och då säger hon, har Karlsson Simon där? Ja, han är. Ja, men vi ska ju bort 7. Och klockan kanske var då strax efter 6. Och jag skulle ju raka honom och kanske blåsa till håret på honom och sådär. Men jag sa, han är snart på väg hem. Men sen, då berättade Karin för mig när jag fick åka hem och klippa honom och raka honom hemma, att det var ju faktiskt så här, sa hon. Det var jäktigt var gång vi skulle bort. För var bommarna fällda, då kom vi för sent. Jaha, då har vi Gustav Thorén. Var det några som kommer ihåg Gustav Thorén? Ja. Han var ju född stum. Men han hade ett humör som var ju alldeles fantastiskt. Han var alltid glad. Och han jobbade där han kunde hos tantar och farbröder i deras trädgårdar och lite överallt. Och hos gärnarna från Holsterberg eller Gustafsson som hon hette då. Så hade han heltid i trädgården på norr som var hans svärfars. Av svinhandlare Larsson, Kleofas Larsson. Och han höll ju på med för att kunna klara sig i mycket. Han var också boxare. Och då var det utannonserat en boxningsmatch i, vad heter, Verdandi-lokalen. Och jag och en kompis till mig, vi var där tidigt, för det skulle ju vara spännande. Vi hade sett en boxningsmatch. Och då var det det var vid 11-tiden på dagen, men så kom det under fem, men det fick inte ha en match då för grund av kyrkan. Kyrkan förbjöd att man hade några idrotts under, så det sköt där till 1 och man fick sitta där och vänta. I alla fall så började den där matchen och Gustav, han var ju väldigt liten och mager, så det måste ju vara myggklass eller något sånt där. Ja, just det. Ja. Som man tävlar i. Så att han, matchen började och den som han boxades mot, det var en mager kille, var lite halva huvudet längre ungefär. Och vi sa att det var ju spännande, och så jag tror det var i andra ronden eller tredje ronden så hörde sig någonting ifrån hörnet där de boxades. Han hade boxat in den där motståndaren, Gustav i alla fall. Och då så var det någon, det var något ljud där. Och den där andra stackaren, han var på huvudet lite och då smällde Gustav till. Och han åkte ju i golvet och han vann matchen på knockout. Han var ju verk. Och vilken livsglädje. Alldeles fantastiskt. Ja, var de här Gustav? Kan vi ta en? Hallå? Ja? Du. Kommer du ihåg när Gustav Thorén gick och trummade till Stockholm? Kommer Nisse här. Ja. Han gick ju lite marscher här. Han startade då på Storgatan i Eksjö, eller vid torget då, så gick han Norra Storgatan ner. Och hade som, det var ju egentligen en leksakstrumma som han hade. Men han gick ju till Stockholm
fram och tillbaka. Så han var ju spänstig. Men vi hade ju en omtalad bandymatch i Eksjö 1949. Jag spelade på SM eller Perstorpsgölen. Och det var ju påstås det 15 000 personer eller någonting. Och det blev ju en hel del flaskor efter den där tillställningen där. Och Gustav Thorén, han hade ju var ju lite trädgårdsmästare på sommaren, men hade väl lite smått med inkomsten, så han på eftermiddagen och kvällen samlade han ihop, och han hade fått ihop ett bra litet berg där med tomflaskor. Det var ju på den tiden fick betalt för det. Och sen skulle väl hämtas då på måndagen. Men när Gustav kom dit, hade någon med sig, så fanns det inga flaskor kvar där. Så, men då kom det väl i tidningen, så han fick pengarna senare. Men då samma, så hade vi ju alltid en revy i Folkets Park förr i tiden. Kurre Dahlén och Putsan. Ja. Det spelade revy. Och då hade de satt ihop en liten visa. Och det bland annat var så här: Gustav Thorén plockade flaskor en efter en. Ja, så då. Jaha. Vi hade här också en man som heter Belfar. Är det någon som kommer ihåg honom? Ja. Förlåt. Ja. Han var ju son till Heidenstam. Och han hade blivit placerad i Eksjö för livstid, och han fick ju ett apanage varje månad då som han skulle leva på. Och här i Eksjö hade han bara två som jag vet som han umgicks med. Och det var skräddare Möller och teckningsläraren Syrén, det kanske ni känner igen en del. Och det första sammankomsten de hade, det var ju att de skulle ha en tutt. Ja, och det fortsatte också så. Och han var ju väldigt konstig. Han gick ute på nätterna. Ingen hade känt igen honom, trots inte de som bodde i huset heller. Så att, det visste ju att han bodde där, men det var väl inte mycket mer. I alla fall, Carl Fredrik Syrén, som var en vän till mig, vi hade ett ärende av sin far till honom. Och vi ringde på dörren och dröjde länge innan han svarade. Och då blev vi insläppta. Och det var så mycket böcker och bråte så att det var nästan omöjligt att komma in där. Och, men han tog emot oss då, och vi uträttade vårt ärende. Och så småningom så försvann han ju från stan. Vi vet inte vart han tog vägen. Men i alla fall, han kallade sig för skriftställare. Vad det nu kan innebära, det vet ju ni lärde. Vad var det med honom? Jaha. Ska vi ta Dr. Bergman också? Ja, det tycker jag. Helt kort. Ja. Vi hade ju Dr. Bergman här. Du, får inte lä- Det kommer ihåg. Alltså den där, så måste man ha den. Jo, och han hade sin mottagning på Lärvägsgatan. Näst längst upp på vänstersidan. Och han var son till Oskar den andra. Det finns ingen naturligtvis som var liknare än sin far än han. Det var något alldeles fantastiskt. Han hade sett två bilder på den, så måste det ha varit samma. Och då var jag skulle ta körkort 1936. Så var det ju frågan, man var ju tvungen att ha ett kort från läkarna. Att det var frisk och kry eller vad det nu var. Och sa, åk till Bergman. Ja, jag cyklade upp till Bergman och knackade på dörren. Och så kom han och öppnade. Och så sa jag mitt ärende. Och sa, varsågod sig in. Ja. Och då får jag sitta där, och så kom han då och drog upp mina byxor och hade en, som jag tyckte, en hammare och slog mig på båda knäna. Jaha, det var bra, 5 kronor. Jaha. Jaha, då ska vi se. Ja, då ska vi ta lite idrottsmän som jag kommer ihåg som, ja, de två första ska jag inte säga att jag minns, men jag har ju träffat båda två sen, men de spelade fotboll tidigare än jag kunde på Trivillparken. Den första, han hette Teddy Dahlgren. Teddy var ju, han gick alltid under namnet Teddy.
Sen hade vi en som vi kallade för kemisten. Han hette egentligen Gustav Karlsson. Men det var alla kallade, det var kemisten. Alltså, för han jobbade i färgaffär på Norra Storgatan. Där ett år. Sen hade vi en väldigt duktig dadda, Lennart Allén. Han var ju fotbollsspelare och handbollsspelare. Och musiker var han också. Han var ju duktig med sin trompet. De här har man ju upplevt på I12 och ut på Ränneborg. Sen har vi en som heter Plurren, eller som vi kallar för Plurren. Arne Pettersson är hans rätta namn. Men det var aldrig någon som sa om att det var Arne Pettersson, utan det var Plurren. Vi hade ju en storhetstid på 40-talet när det gällde handbollen. De här var ju aktiva då. Sen hade vi en som hette, eller som vi kallar för Lotta. Sven-Erik Svensson hette han. Sen hade vi en, det är inte så länge sedan han gick bort, Albert Johansson Snicken. Han var ju en både fotbollsspelare och handbollsspelare. Bland annat i ett tillfälle så var det 3 man uttagna i Smålandslaget. Det var Erik Holmberg och det var Plurren Pettersson och det var Albert Snicken. Matchen spelades i Jönköping och där hade kommit en spelare, jag tror Sven Falström stod i mål i Västergötland, och det hade kommit en mycket känd landslagsman ifrån Majorna till det här som hade förstärkt det västgötalaget. Och han, jag vet att de här bröderna Nils och Stig Svensson, de är ju då 85 års ålder. De var där och såg matchen. Och jag har pratat med Albert och Plurren och Snicken om den där matchen. Det var, den slutade, Småland vann med 4-3. Men, och det var ju en väldigt fin insats det gjorde. Men den här landslagsmannen, den hade då Albert emot sig. Och han var ju ganska hårdhänt, Albert. Det var han ju känd för. Han tog för sig ordentligt. Och med påföljd att den där fick inte göra något mål. Men han fick skjuta en straff och då tog Plurren straffen. Och efteråt så var det någon tidning i Jönköping som hade intervjuat honom. Och då säger han som så att den där Smålandsbacken, han skulle vara med i Fyrstads istället. Det var ju brottning alltså. Sen hade vi en som Mål-Johan, han var ju musikfrånjunkare. Han stod ju i både I12-lag och skaphandboll och har spelat mot honom. Det var en mycket trevlig man. Sen hade vi en Dalén till, han hette Kalle. Han jobbade i F.J. Karlsson, vi hade någon här nu. På sitt rum, där ja. Du är dotter till som hade möbelaffären och det var ju även begravningsbyrå. Så han jobbade där och han fick namnet Svepan. Så det var, det vet du om. Och den sista det är Gogo, Robert Gustafsson. Han var aktiv länge och var ordförande i BK, en mycket duktig person. Ja. Jaha. Jag ska bara säga, jag glömde om Dr. Bergman, inte Dr. Bergman, men en av hans söner. Han hade 2 tror jag. Och han hade ett sånt hår så det gick inte att göra. Det stod åt alla håll och kanter. Och han blev ju lite mobbad för det där håret, men det blev inte bättre sen. Så en dag så hade han bett sin bror då att han skulle klippa upp en ränna i huvudet. Så han kom ju till skolan då med den där rännan. Och det fick han leva så länge han gick på läroverket här. Alla mobbade honom. Ja, inte jag förstås, men ja, i alla fall då var vi framme vid, jag ska ta en idrottsman också. Är det någon som kan gissa vad 12 oktober, alltså den här igen. 12 oktober 1924 var det var för dag. Det var en dag då det kablades ut Eksjö över världen. Ingen? Nej, det är inte så konstigt. Men i alla fall, det var spjutkastaren Gunnar Lindström. Det var ju utannonseras. Kan du tala om det? Han var utannonserad att det skulle vara världs
i tidningen att världsmästerskapen och liknande. Och det var ju tvungna att vara minst 3 deltagare. Och det måste kastas spjut under 2 dagar, 11 och 12 oktober. I alla fall så blev det ju ingen, provkastade ju den 11, och det var ju en stor idrottsman också med. Och denne, för övrigt, han var väldigt vacker som idrottsman, spänstig och verkligen en toppenkille. Och han i alla fall slog världsrekordet då i spjut. Och det blev ju, jag tror halva stan eller hela samlades där nere. Bland annat en fantast som har varit idrottsman, och det var Gustav Rickard. Han var ju snabb att springa och så vidare. Och han var så där, han gick upp i det där till 100%, om inte 101%, i all idrott sen som han tittade på. Och sen när han kom hem framåt efter, ja, innan dess, ja, han hade med sin dotter i en vagn. Och när han kom hem på eftermiddagen så har han inte henne med. Och då undrar ju hans hustru vad det här var för någonting då, eller något sånt där. Det var som berättas för mig. Då hade han glömt henne nere i vildparken i hästen då. Så han kutade ju ner där igen och fick tag i vagnen. Hon låg ju där och sov, så det var inte så farligt när han kom hem. Det var, ja. Ja, vi hade ju folk som man såg ofta på stan för, som tillhörde kommunens jobbare. Aron Tillbergs gäng, det var ju många där. De vill påstå att de hade hängbjörk i spaden, men så var det ju inte. För de handgrävde, de jobbade, de var duktiga. Och bland annat 3 stycken har tagit med. Fattig Strömgren. Han var en idog arbetare. Hade ordning och reda på stans vattennät. Det inte han visste, det var inte knappt värt att veta. Han var en väldigt duktig man. Sen var det Kalle Holm. Stor, kraftig kar. Cyklade barhänt på vintern. Uppknäppt i halsen. En stark man. Han, vid ett tillfälle så hade han fått något som liknade en telefonstolpe och ta med sig hem som ved. Och han la upp den där på axeln och sen så satt han sig på sig och vek hjulen. Sen hade Kalle Bohm, Kalle på start kallade också. Han skötte tidigare då när det manuellt, de här bommarna ute vid Ränneborg. När de sköttes manuellt, där höll han till. Och han var ju också, men det var ju en sån man som gick under Kalle Bohm. Då visste ju alla vem han var. Ja. Ja, när vi ändå talar om järnväg så går jag tillbaka till historien här om ridhuset som låg nere vid ridhustomten, som alla vet. Och det ridhuset, det låg i öster-väster, alltså, som den högra byggningen där. Och det var ju tillhåll för allt möjligt. Det var ju bönder som hade sina hästar och mycket, mycket annat, som spektakel och sånt där var det också. Och där såg jag för första gången krokodilen förresten när han kom. Man såg honom flera gånger sen. Ja, i alla fall så man måste säga, jo, det var så att det var en sån nissig hässelås. Hässelås låg ju där uppe där energiverket ligger någonstans där i krokarna. Och han var ju med bland de där gubbarna som sökte till på lördagar ibland. Men det var ju lugna veckan och alltagen, så det var inte så mycket. Men i vilket fall så han blev ju så ordning, så vi var ju vana vid att lägga honom där bak i vagnen. Och så smackade på hästen. Och hästen kutade hem. Men när den kom till järnvägsövergången där uppe, så stannade hästen och tittade åt båda håll och sen kutade han hem till hästen. Nu har jag bara en kvar. Har du någon kvar? Nej, det är slut. Jag ska bara ta en då, helt kort. Ja. En i ditt, Dr. Nordfeldt.
Han var läkare i Målilla. Han är inte van vid det här. Jo, han var läkare i Målilla och där blev det att han blev, jag vet inte vad jag kallar han. Han blev inte klok, höll jag på att säga. Och med påföljde han flyttade hit till sina systrar som bodde i Västra Brudbadet. Och där i alla fall bodde Sonja Brinne, grannen med de här. Och en morgon när hon vaknade så ser hon Nordfält där, går där med en låda med tändstickor och sätter i hennes gräns där. Och hon öppnade ju fönstret och frågade då, det hade ju lite häck där. Och han höll på med, jo jag har planterat, det ska bli en granhäck här.